Hur hamnade vi här? Vi skulle ju bara filmatisera en bok. Bland etniska stereotyper i USA finns en om att kineser är smarta och en om att svenskar är korkade. I USA utsattes kinesiska invandrare under 1800-talet för diskriminerande lagstiftning. Svenskarna anställdes som hembiträden. We come from Sweden. I am strong and healthy. I can do farm work. I can dish, wash. I can tidy up home, kitchen, bedroom, master. Om vi ska utgå från oss själva kan vi bekräfta att svenskar faktiskt har ganska mycket tomrum i huvudet. Och vi kan även se att Kina sopar banan med allt och alla hela tiden. Men kommer det att vara så i all evighet? Skulle personer från Sverige kunna utgöra en existentiell risk för Kinas politiska ledning? Med existentiell risk menas en risk att försvinna. Finns det något sätt som det skulle kunna hända på? Det skulle förutsätta att det kommer att utvecklas något maktmedel som ger minst lika stort strategiskt övertag över resten av världen som de första kärnvapnen gjorde för USA på 1940-talet och att svenskar skulle komma att vara inblandade. Omöjligt? Jag är Britta. Och jag är Abbe. Vi är två ordinära svenska administratörer som inte hade mycket koll på högteknologi. Men sen bestämde vi oss för att göra en film om den här boken. Den är skriven av en annan svensk, en som är framtidsanalytiker. Vi valde boken på grund av vårt engagemang i stiftelsen Ark Mission Foundation. Den stiftelsen har till uppgift att bevara all kunskap åt eftervärlden miljarder år in i framtiden. Vi är antagligen inte ättlingar till de första invånarna i det område som nu är Sverige. För några tusen år sedan kom proto-indo-europeer till Europa med strategiskt övertag i form av hästar, vagnar och metallredskap. I början av 1400-talet hade Ming-dynastins Kina ett strategiskt övertag i form av ännu fler hästar, vagnar, skjutvapen och oceangående fartyg. Men de hade stelbent byråkrati också, vilket räddade Spaniens och Englands maktställning. Dessa länder kom sedan att utgöra en existentiell katastrof för hela västra halvklotet. Sverige utgjorde en katastrof mest för sina närmaste grannländer, som Tyskland. Ett uttryck i Tyskland som lyder bakom svenska gardiner betyder att sitta i fängelse. En myt som vi inte vill sprida påstår att vandalerna som plundrade Rom skulle kommit från Sverige. 1945 hade USA ett avgörande strategiskt övertag som i princip hade kunnat användas till att utöva total politisk dominans i världen. I vår historia skedde inte det, men i ett tankeexperiment där istället Tyskland blivit först med kärnvapen kan det framstå som mer troligt att den vinnaren skulle upprättat det som framtidsanalytikern Nick Boström kallat Singleton Government. Termen syftar på den hypotetiska situation då en enda geopolitisk aktör lägger under sig en hel värld. Finns den möjligheten bara i fantasin? Elon Musk är en person som har uttalat sig offentligt med farhågan att det är artificiell intelligens som kommer att i framtiden bli det som är farligare än kärnvapen. Elon Musk uppfattas ibland som så excentrisk att man inte tar honom helt på allvar. Men om vi tittar på vilka som oroat Elon så hittar vi inte minst Nick Boström från Sverige. Boström jobbar som framtidsanalytiker vid Oxford-universitetet där han har byggt upp ett institut med namnet Future of Humanity Institute, FHI. Ännu en svensk, Max Tegmark, har följt i Boströms fotspår men till en lite mer avlägsen stjärna på universitetshimlen MIT i USA. Max började som kosmolog och gick sedan över till att bygga upp ett till institut för framtidsstudier, Future of Life Institute, FLI. Både FHI och FLI jobbar mycket med framtidsscenarier för katastrofrisker som klimatkris, världskrig med flera otrevligheter och så till sist men inte minst den så kallade teknologiska singulariteten. I framtidsspekulationer om teknologisk singularitet
ingår bland annat scenarier där artificiell intelligens skulle komma att organisera upp sig från dagens specialiserade algoritmer till en superintelligens av närmast gudomlig kraft på extremt kort tid, kanske bara några minuter. Den där kombinationen av supersnabbhet och supersmarthet låter förstås som något som bara händer på film. Men det finns i USA en IT-säkerhetsexpert vid namn Eliezer Yudkowsky som befarar att det rent av skulle kunna programmeras av hackare till att hända när som helst i molnet. Möjligen att det behövs hackare lika kompetenta som den svenska romanfiguren Lisbeth Salander. Inom skönlitteraturen kan man för övrigt också hitta superintelligenskaraktärer som Isaac Asimovs Multivac och Douglas Adams Djupa tanken. Yudkowsky har också byggt upp ett framtidsinstitut. Det heter MIRI, som står för Machine Intelligence Research Institute. Boström och Tegmark har ägnat sig åt att varna för Yudkowskys katastrofidéer om det ultimata IT-systemhaveriet där maskinerna löper amok över världen och kanske omvandlar hela jordklotet till pappersklämmor eller något annat som liknar storbolagspsykopati. Det finns framtidsscenarier som de flesta uppfattar som ren underhållning, men som Yudkowsky tar på allvar. Douglas Adams har i sin science fiction-komedi Livet, universum och allting ett tragikomiskt kapitel där universums mest krigiska varelser, pansarjävlarna från Striterax, bygger en superintelligent dator som ska designa bättre vapen. Make the ultimate weapon! Please define the ultimate weapon. Go to bloody Wikipedia! Excellence is the only passing grade. Datorn, kallad Haktar, är en så kallad redskaps-AI som saknar egen vilja och bara utför exakt vad den blir beordrad att göra. Pansarjävlarna vill ha ett vapen som är kraftfullare än vad någon fiende någonstans någonsin skulle kunna ha tillgång till. Ultimate weapon? For warfare only. This is not a toy. Will cause catastrophic injury. Store away from potatoes. De ber därför Haktar tillverka det yttersta vapnet. Haktar kan mer fysik än generalerna och resultatet blir en bomb som liknar en harmlös liten cricketboll men som ifall den aktiveras med en särskild stridsklubba får alla universums stjärnor att explodera. I love it! Vad våra riskbedömare helst skulle vilja är förstås att få till så kallad inpassning av superintelligensen redan innan den exploderar. Det kallas kontrollproblemet för inpassning till mänskliga värden. Det är det övergripande temat i boken Superintelligens av Nick Boström och boken Liv 3.0 av Max Tegmark. Hur det ska gå till vet ingen än. Och ingen vet heller hur hög intelligens som går att köra i molnet, ens i princip. Men det är långt ifrån omöjligt. Nu är det ju så att de människor som eventuellt kommer att lyckas med att både skapa en superintelligens och få den att följa deras order sedan har en låg ribba att inleda sin storebrors karriär genom att ta över alla datasystem i hela världen på en gång. Tegmark och Boström vill förstås att det ska bli mer svensk snällhet av det än i George Orwells roman 1984 genom att det förhoppningsvis blir deras institut som får leda inpassningen och att det då blir en inpassning till alla mänskliga värden enligt en lista på fina formuleringar som kallas Asilomar AI Principles. Om någon undrar så ligger Asilomar inte i något av de stora IT-länderna Kina eller Indien. Nej, det är en badort i Kalifornien. Deltagarna i konferensen där man enades om principerna kom mestadels från USA och de flesta var teknologer och akademiker som där tog på sig rollen att göra punktlistor över jordklotets alla mänskliga värden. Om man tänker på hur det brukar bli när någon grupp människor utövar makt över många andra så blir det nog deras egna värden som de använder sig av, vilka som än får det strategiska övertaget. Inte skulle individualistiska humanister från Nordeuropa och Nordamerika vilja dela ut proportionerlig rösträtt åt indiska hindunationalister, kinesiska kommunister eller iranska teokrater. Och kanske egendomligare,
Om människor verkligen är något likvärdigt, varifrån kommer de stora skillnaderna i värderingar som folk i olika länder uppger när de svarar på enkäter? Hasadiga är på Hawaii. Själva anledningen till att ens hålla på med AI är förstås att kunna förbättra förmågan att lösa svåra uppgifter. Den svåraste uppgift människor haft i alla tider är att få till det där med värden. Det beror på att vi är resultatet av biologisk evolution. Därför är vi i grunden motiverade till både självhävdelse och samarbete på ett sätt som anpassas efter hur andra beter sig. Olika grupperingar av människor håller därför hela tiden på med att anpassa sig både till varandra och till sig själva. Sådana gruppaktörer som nationer, religionssamfund och bolag kan mycket väl ändra sina beteenden för att säkra mer makt eller vinst åt sig själva. De individer som ingår i grupperna har stor förmåga att gilla läget och följa med i grupptrycket. Det som krävs av gruppen upplevs hela tiden av individerna som det rätta. Många svenskar verkar vara intresserade av alla dessa kulturella värderingar. Här kommer vi nämligen till en svensk till, Bi Puranen, som är generalsekreterare för forskningsorganisationen World Values Survey. Hon har åskådliggjort saker med hjälp av det här diagrammet. Hon hävdar att när samhällen bygger upp mer välstånd rör sig de kulturella värderingarna upp mot övre högra hörnet som en direkt följd av det. Grupperingar som släkter och religioner och den nationella patriotismen försvagas då och istället stärks landets myndigheter, medieproducenter och bolag. Puranen menar att det är en positiv samhällsutveckling när länder rör sig i samma riktning som Sverige. Kanske skulle Indiens politiska ledning hålla med om den ekonomiska biten, men å andra sidan, svenskar är så bakom flötet att de mycket väl kan äta kor, men vägrar resolut att dricka urinen från dem. Nej, med eller utan kopiss kommer människor som får makt att bestämma över andra alltid att genomföra det de själva tycker är det bästa. Och det bästa brukar vara att fortsätta bestämma. Den mest avgörande andra som människor kommer att vilja bestämma över är förstås den där artificiella superintelligensen som ska göra allt jobbet åt dem. Till exempel jobbet att göra sig av med Kinas politiska ledning på ett snällt svenskt sätt. Politikerna i Kina får gå i pension allihop och får varsitt mysigt hus ute på landet att bo i, omgivna av många hjälpsamma vakter. Med bandfall. Men är allt detta möjligt i verkligheten? Tänk om det inte ens går att få datorer att bli mycket intelligentare än människor. Ingen kan ännu vara riktigt säker. Däremot är det säkert att människor kan lösa problem snabbare och effektivare om de jobbar samordnade i grupp. Om man kunde slippa all den tid det tar att behöva prata med varandra och istället dra kablar eller mikrovågslänkar direkt från hjärna till hjärna, skulle då inte mentalt samarbete kunna gå 100 gånger fortare? En ingenjörsteknisk utmaning, men i princip mest en fråga om att bygga tillräckligt känsliga sändare och mottagare för hjärnvågor. Nätverk av hopkopplade människor kan sedan jobba med att bygga intelligentare datorer som i sin tur också deltar i nätverken och så vidare i accelererande uppgradering. Det går med rätt stor sannolikhet att någon gång i framtiden få fram superintelligens. Så, vad händer sen?